Hallå allihopa och välkommen till min nya LP på Rocky, vet du? Antar att ni känner igen. Jag hoppas att ni känner igen. Rocky från filmerna. Så ja. Kan jag hitta Jocke, varför inte? Och det här är på GameCube då. Wow, vad mycket frame drops. Ja, vi försöker ändå. Vi får kolla bara här på datorn hur allting ser ut. Ja. Men det här på GameCube då och kolla bara på datorn här, ja. Men vi kör igång här. Det här är ändå ett lätt spel tänkte jag säga, men kom då. Jag måste snacka också. Rocky-filmerna har jag typ växt upp med. Men alltså, de är riktigt bra är de. Jag måste säga att det är väldigt dålig AI på det här spelet. Alltså. Och allting är helt konstigt. De flyger hit och dit och ja, och allvarligt, frame dropsen bara, det bara höjs. Men skitsamma, vi får se hur det blir i klippet sen. Jag är fortfarande lite sjuk så, men det här ska nog gå bra. Första rundan kan man säga, var klar eller klar. Där vann jag första rundan. Jag kommer visa lite alltså typ så här. Innan matcherna kommer jag visa information om boxarna, hoppas jag, om jag lyckas så som jag vill. Och om jag vill typ prata om någonting som händer i filmen, någonting som jag tycker är bra, så kommer jag klippa det från spelet och visa scenen och sen kommer jag tillbaka till spelet då. Så ja, förvänta er det också och ja, come on, kom igen då. Nå. Det är väldigt enkelt tycker jag. Jag faktiskt tycker det är väldigt, går väldigt segt och få ner han. Ja, nu fick jag ner han på ungefär 3,5 minuter. Just den där kanske skulle också ta den tiden, men jag tycker det här spelet är lite för enkelt. Just det, jag har redan en jocke. Ja, skit. Nu kommer vi till det här läget där man kan träna så. Och det här tycker jag är roligt. Och jag kommer köra typ 15 minuter på de här avsnitten. Så ja. Men man kommer dra igenom alla 5 filmerna. Det finns 6 filmer. Men de. Just det. Jag tror inte den filmen fanns. Alltså filmen fanns inte när det här spelet gjordes. Så. Det var därför. Så jag är väldigt fokuserad bara. Jag är så fokuserad att jag kan knappt snacka. Alltså. Så double också.
Men har ni inte sett Rocky-filmerna, då tycker jag att ni ska pausa videon just nu, precis nu. Släppa datorn och gå och kolla på Rocky-filmen. Hur ni gör det, ja. Det är väldigt nyfiken. Köp filmen kanske. Hyr, om man fortfarande kan göra sånt. Det kan man säkert göra. Ja, det kan man göra. Kommer jag ihåg nu. Jag är inte mycket med sån här hyr. Ja. Jag tänker inte på att sånt finns. Men det var väl väldigt höga frame drops. Jag är väldigt ledsen om det blir något fel nu på videon. Det hoppas jag inte. Vi kan köra en moment. Men Rocky-filmerna är bra och tycker jag verkligen ni ska kolla på dem om ni inte har gjort det. Jag kommer antagligen kanske se någon Rocky-film ikväll. För att jag älskar dem. Jag kommer vara väldigt fokuserad nu. Se om man kan få till facecam om man på det här. Det som är meningen med den här träningen är att man ska slå på, ja det är en, just nu är det köttbit, men annars är det inte det. Kom igen. Ja. Men man tränar på det här sättet och så blir man bättre och så ska man möta sådär. Mycket frame drops. Ja. Så vi kanske gör så här att ja, vi får se. Fight. Nu ska jag möta Dipper Brown. ja. Jag vet inte varför jag tänker på något annat med det namnet, men vad var det? Någonting var det? Japp, vi kör. Och där kommer Rock. Och strunt i vad han säger. Nu kör vi. Och jag kommer köra typ samma taktik hela tiden. Vänster höger. Eller blir mer höger vänster. För att det är typ så jag vinner snabbast. Så. Där var han nere. Jag kanske skulle köra det här istället på champ. Alltså den svåraste graden. Men. Kom då. Jag kunde inte slå honom när han gjorde så. Ja men. Vad är det här för spel? Ja, det är ett bra spel. Jag klagar inte på spelet. Det är riktigt roligt. Det var länge sedan jag körde också. Så. Eller jag körde lite innan idag. Men annars var det riktigt länge sedan. Jag kommer när jag köpte det här. Var för att Tradera. Köpte jag. Var att vi skulle in till stan. Och köpa och handla och sådär. Och så det var när jag var mycket mycket yngre och jag satt vid Tradera och letade, för jag ville ha det här då. Och jag vet inte när jag hittade det, och så var det 7 minuter kvar vi skulle åka, och så la vi ett bud och vi hoppades på det. Sen när jag kom hem så blev jag glad för att jag sa att jag hade vunnit det, och ja. Så nu sitter vi här och kör. Och
Men, sluta mobba mig. Snälla. Kom då. Men, nej, det är jag som ska mobba dig. Ah, nu. Nej. Ja, okej. Kom då. Kom då. Kom, kom. Kom, kom, kom. Men. Nej, nej, nej. Det var inte bra på. Nu. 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 Känn dig ägd. Ska vi se. Och där är han nere. Men eftersom att det är så hög frame drops nu. Så tror jag faktiskt att vi avslutar första avsnittet här. Det kanske blir längre nästa. Vem vet. Men ja. Jag vill tack för att ni har tittat. Och prenumerera, like, kommentera och gör vad ni vill. Så ses vi i nästa klipp. Hej då!